tidligt drønøjet ud. Okay. Thank you.
oftast med vägkurum. Ja. Det är det, ja. Ja, och här är en linje. Det är den jag tänkte på. Man tänker aldrig på det, för vi har liksom inte alls, det är bra. Nej. Vet du vad vi som kör in? Det är inte vi som tar vagnetagningarna här. Nej, just det. Det är inga godställ, utan det är vagnetagningar. Ja. Thank you.
Hallå, ja. Thank you.
ska vara en till. Det är bra. Tackar för dig.
inga fel. Thank you.